Nu är vi hemma hos Bogg Kristina Karlsson i Mora och i Kråkberg där hon bor. Och nu kommer vi att få veta lite mera om alla dräkter som finns i Mora kommun. Kristina jobbar på hemslöjden i Mora och svarar väldigt mycket på frågor om Moradräkten, eller hur? Varje dag, minst 1 till 5 gånger. Ja. Och du är ju så vacker, Kristina. Vad är det du har på dig? Tack. Jag har en Moradräkt och det är en kjol som är väl idag den allra vanligaste. Den är en så kallad ryntakjol, alltså den ett rynkat tyg gjord i en maskin. Idag är det också många som har stickade kjolar som ska försöka likna de här. Och ryntakjolen den kom i slutet på 1800-talet så den är väldigt modern i Moradräkten. Eftersom Moradräkten har anor ända ifrån 1500-1600-talet där det har använts i levande tradition. Det ser man ju framförallt kan man säga på era tröjor som har så långa skört. Ja. Det här riktigt gamla modedraget som lever kvar. Och sen har du också hopsydd kjol och bod. Bod det är ett annat ord för livstycke. Så det blir en livkjol då, Ja. helt enkelt. Mm. Och du har ju så fint halskläde också. Kallar ni den här halskläde det som du har runt halsen? Ja, det är ett halskläde. På moramål säger vi askle. Askle. Ja. Sen du sa någonting spännande ord om ert förkläde, för det säger ni ett speciellt ord, eller hur? Ja, vi kallar det magd. Rormagd, rödmagd, blå och svart och grön. Magd det är ett annat ord för förkläde. Och när har ni de här olika förklädena, de här olika färgerna då? Är det olika högtider eller? Röd, det är glädjehögtid. Går du på bröllop då har du röd magd. Grön, det kan du ha under sommarhalvåret om du inte är på något högtidligt. Midsommar passar alldeles utmärkt med en grön magd. Svart eller blå magd, det har du vid allvarsamma högtider som begravning. Och då är det den blåa som är den äldsta och den svarta är lite modernare, kom i slutet på 1800-talet. Är det som skiljer man säger de olika högtiderna, eller finns det fler detaljer i dräkten? Har man samma kjol men att magden blir olika färger? Finns det fler saker också som skiljer ut de här olika? Du kan ju ha olika ytterplagg till exempel. Men då är det den vita tröjan, white tröja. Den kan du ha till alla dräkterna, alla kjolarna, alla magderna. Gröntröjan har du bara till röd magd. Och när det var till exempel. När det var högtid. Ja. Och sen har ju du en väldigt fin huvudbonad. Det är en kelingatt. Det betyder att det är gift kvinnas hatt. Så jag har håret uppbundet med vita hårband och sen under här. Och sen har jag kelingatten i linne utanpå. Och keling, är det också dialektalt då? Keling är ett annat ord för gift kvinna. Gift kvinna? Ja, fru. Ja. Hade jag haft rödgula hårband, då är jag ogift. Då är du ogift. Sista gången man har rödgula hårband enligt dräkttraditionen, det är på bröllopet. I knät så har ju vi lite olika barnplagg, eller hur? Ja, den här är jag väldigt stolt över. Det är en barnkolt som är hittad i en uthusvägg granne här som jag fick av en släkting. Och det är en barnkolt. Förr i tiden hade alla barn upp till 6 års ålder kolt. Både flickor och pojkar. Det här är en flickkolt. Och den syddes av svarta magder. Svarta avlagda magder. Alltså svarta avlagda förkläden. Och jag har också gjort en nysydd kolt här. Och den är ju också sydd av svarta avlagda magder. Men med nya tyger i övrigt. Och handvävda band. Det är därför de har den här. Och till den här hade man då förkläden också. Och sjal
mössa. Det här är en modernare moradräkt för barn som kanske bara har funnits sedan i början på 1900-talet när det skulle efterlikna de vuxna dräkterna, vuxna kvinnors dräkter. Och jag har ju funderat varför har de ränder på kjolen och inte vi? Men det kommer sig av att man ville efterlikna koltarna. Ja, och idag finns det knappt några som använder kolt. Utan det här är det du ser idag. Så egentligen då har man mixat lite från den gamla kolten. Och sen har man också gjort en miniatyr av den vuxna kvinnans dräkt då. Och på ryggstycket, här har du ju fram med broderier och bak så har du det som är kännetecknat för allas Moras dräkter. Det är de här 3 strålarna på ryggstycket. Ja, för du sa någonting, alla Moras dräkter. För nu är det ju Mora kommun. Tidigare så fanns det ju också socknar med egna kyrkor. Venjan och Sollerön och Våmhus. Ja. Vad är det som skiljer om man skulle säga de här olika dräktskicken åt? Finns det några specifika saker? När det gäller kjolarna så är det inte någonting som skiljer egentligen. Och jag säger kjolarna för det finns ju många fler kjolar än den jag har på mig som vi ska titta på snart då. Men när det gäller Sollerön så på halsklädet till exempel så är det oftast Sollerösöm istället för som här det är dalsöm ovanför hålsömmen. Och det är små detaljer som skiljer. Små. Så egentligen så kan man inte se det med blotta ögat så här utan man måste gå nära för att se att det är dalsöm eller Sollerösöm. Ja, och det kan vara Sollerösöm även på Kelengatten. Ja. Och det var Sollerön. Våmhus, har de någon specifik detalj eller någonting som just de? Ja, vi har ju vi kan ju välja att inte ha halskläde. Och i Våmhus så har det blivit så att de oftast idag använder den här så kallade golkrokstrasor som är en kattunsjal som hårkullorna ofta köpte på sina resor till Ryssland bland annat. Och de kunde se väldigt olika ut men det här har blivit den stora favoriten i Våmhus. Gulkroken, sa du så? Ja, det är gula krokar på mönstret här. Det här är också en kattunsjal som man har hittat originalet i Venjan hos en dam som heter Ingeborg. Jaha. Och därför kallar vi den Ingeborgsjalen. Men det är också en av säkert hundratals olika mönster på kattunsjalar. Här har du en riktigt gammal som jag har lyckats få tag på någon auktion tror jag. Du nämnde Venjan, för då vet vi att i Våmhus vill de gärna ha den här halsklädet. Då. I Venjan då, finns det några detaljer där? Det var den här som ni hade hittat där, men är det några andra specifika saker man kan säga? Inte på kvinnodräkten så. Nej. På mansdräkten så fanns det förut många olika västar. Bland annat det man aldrig ser idag, vita skinnvästar. Svarta västar, det ser du aldrig idag. Nej. Men däremot gröna och blå. Och det har blivit så på senare år att Mora och Våmhus, där har männen gröna västar och i Venjan och på Sollerön så har de blå. Ja, så det är lite skillnad lite där. skillnad på Och det. även i långrocken, den långa vita tröjan som Morakarlarna ofta har, så har det blivit att man mer har blått i Venjan och på Sollerön. Även om det för länge sedan var överallt. Den blå var faktiskt den högtidligaste. Ja. Spännande. Men ni känner igen kanske kransmasen när han springer runt i sin vita svepande rock. Ja. Vi kommer ju få se på lite plagg. Du ska ju visa lite plagg mer i detalj också. Och här har vi ju lite saker som du har lagt fram här. Vi kan bara titta på dem lite här.
Det här är någonting som jag förstår du har sytt, eller hur? Jajamän, det är snösockor. Ja. Och det är väl cirka 15 år sedan som vi började kika mer på det här med snösockor. Här står det KK 2011. Ja. Jo, för att det finns ju mycket på museer, snösockor. Och vi tänkte, men det måste ju vara ett praktiskt plagg. Ja. Så vi har tagit fram det som mönster och säljer det på Mora Hemslöjd och även material och färdigt. Och när Vasaloppet fick nys om det här så sa vi att det kanske vore något för Kranskullan och Kransmasen. Så vi har sytt upp till dem och sedan dess så håller de sig mycket varmare om benen. Ja, det är stor skillnad. Ja. Och de är ute hela dagarna under Vasaloppsveckorna på vintern. Då. Så det här är ett fantastiskt bra tillskott. Det finns egentligen inga vinterskor i Moradräkten. Så det här ligger liksom lite grann över foten. Ja, så det är stor skillnad. Det har jag också alltid på vintern numera. Kristina, det var väldigt intressant att få komma hit och få prata med dig lite grann om Moradräkten som är så vacker. Och nu ska ju du visa lite mera plagg. Ja. Men stort tack så här långt. Tack, det var jättekul. Ja. Intresset för Moradräkten är verkligen jättestort. I mitt dagliga arbete på Mora Hemslöjd så träffar jag dagligen folk som är jätteintresserade och vill skaffa sig en egen dräkt. Och under 30 år som jag har varit där så tycker jag att intresset bara ökar. Det jag har på mig det är ju den idag allra vanligaste kjolen som jag berättade om förut här. Men vi har också äldre varianter. Till exempel raskdräkten som Sara bär. Det är en svart slät kjol som var den stora högtidsdräkten på 1700-talet. En slät kjol, så kallad rask, ett ylletyg. Och den dräkten förbjöds efter överflödsförordningen. Så att vi vanliga människor här i Mora, vi fick inte ha sådana fina köpetyger. Så den dog i princip ut och i början på 1900-talet så var det några kvinnor då som började sy raskdräkter igen. Och till den finns det då en blå så kallad spurmagd, ett katuntryck och en vit linne eller bomullsmagd. Och till det bär då Sara handskar, brudhandskar och gröntröja. En annan av de äldre dräkterna som inte är så vanlig idag, det är ju föregångaren till den här svarta kjolen. Det är den så kallade grovrynkad kjol som inte har en klädeskappa i nederkanten, utan det är stora grova veck. Och som alltid på Moradräkten så har vi de här strålarna på ryggen. Här har vi också en skinnkjol, en så kallad nirokasung. Den är sydd utav getskinn som finns kvar på insidan av kjolen. Så hela är i skinn. Och här har ni också de karaktäristiska strålarna på ryggen. Till den här har man då en röd magd eller en skinnmagd i kalvskinn. Precis som männens kalvskinnsförkläde. Till den kjolen så kan man då ha en så kallad kasung, en skinntröja. Och det här syddes av skinnarna från Malung. Och sen utanpå det så är det då en handfäll som också ofta är sydd av killingskinn eller fårskinn med fint lammskinnsbräm och fällmärken. Sen ska jag visa den allra modernaste Moradräkten.
med de 3 strålarna på ryggen. Det här är sommardräkten som togs fram i början på 1900-talet med inspiration från den grovrynkade kjolen i Väcken och färgerna utifrån sommarens underklänning kan man säga, nästan skördekjol. Men det man gjorde då på 1920-talet det var att man bar halskläde till och lirokuppa, alltså väskan. Så det är idag en högtidsdräkt också. Till den finns det då gröna eller röda magder. Alla de här magderna som jag visar hänger ut och in, för de hänger i sina förvaringsveck. Så i moradräkten ser man alltid 3 veck. Och det är för att man ska kunna förvara dem med rätsidan inåt. Så först viker man så och så viker man så och så kan man lägga dem i ett skåp. Och då är de alltid välstrukna och fina. Här har vi mansdräkten. En grön väst som då ofta på Sollerön och Venjan är blå. Här hänger det ett par knäbälten. Ett bruk som nästan har varit borta här i Mora men nu tagits upp igen. Knäbälten istället för handvävda strumpeband. Byxorna i Mora är naturvita och kan också vara i skinn. Men det är eller inte så vanligt idag. Och långrocken, den så kallade långtröjan, är ofta vit men som jag sa förut högtidligare är blå. Den kan också vara kort. Ni kanske ser spelmän ibland, de har ofta korta. Det är lite mer tjofaderittan med en kort. Det här är högtidligare. Ja. Det var lite utav moradräkten.